Artisten Charlotte Perrelli gillar att fira stort. När hon och maken Anders Jensen gifte sig med varandra förra året skedde det överdådiga bröllopet på ett slott i Frankrike framför familj och vänner. Så när Anders Jensen fyllde år tidigare i veckan passade Charlotte Perrelli på att styra upp en romantisk överraskning till sin make. I största hemlighet hade hon samlat hans vänner för att bjuda honom på en härlig middag. Gänget firade Anders Jensens födelsedag på en restaurang i centrala Stockholm och bland gästerna fanns flera kända namn. Bland annat var Magnus Carlsson och Pernilla Wahlgren på plats.